Det var en fin present. En jättefin bok. Det här är intressant, tycker jag. Och det var ett fint kort. Vad tyckte hon om det? Du gillar inte mig. Så är det alltid. Och så fort jag tycker om någon så gillar de inte mig. Jag vet inte vad det beror på. Om jag är för stark eller... Skrämmer ju en del killar. Jag tycker om dig i alla fall. Jag är full så jag säger det. För mig är det som att jag inte kan leva utan teatern. Förstår du? Alltså jag finns inte utan skådespeleriet. Mm, jag vet. Min grej är böcker. Jag samlar på böcker. Japanskt mest. Japanska böcker är otroligt vackra bilder. Jag har en hörna i hallen hemma som är mitt bibliotek typ. Med massa bokhyllor och en stor fåtölj. Kan sitta där länge som helst. Ja, men jag vet. Alltså jag gillar jättemycket att läsa också. Ja, teater och läsa. Och så musik såklart. Ja, det finns en gammal CD-spelare. Och det finns massa gamla CD-skivor här. Quick fix, I'm for the remix. Right zip code, good prefix. That just mean right place, right time. Now let's be realistic, girl, you're 1 and 9. Look at the line. Can't even blow yourself. Better yet, let me get your pop files with you. Matter of fact, bring your upper top miles with you. Balls and balls, balls and balls, balls and balls, balls and balls, balls and balls.